Då ska vi gå igång och koka här. Det är för mycket vatten. Sakt. Men det är rätt under. Vid start hade vi 16 dagar. Ett minut, 30 grader. Två minut, 49. 49 grader, 2 minuter. Vi ser att det är små bubblor nere i vattnet. Det kan vara luft. Det kan också vara vatten som är begynt att fördampa så smått. Tre minuter, 68 grader. 68 grader, 3 minuter. Bobblan blir större än i byn. Fyra minut, 85 grader. 85 grader med 4 minuter.
ser du att det är många små bubblor som kommer upp för bunden. Fem minutter, 101 grader. 101 grader ved fem minutter. Så nu koker vannet. Store bobler som kommer opp fra bunnen. Seks minutter, 103 grader. Nesten ingen endring, men vi skal prøve en gang til. Jag har fortsatt 103 grader. Jeg skal ta en måling til. Fortsatt 103 grader, og da avslutter vi forsøket da.